Ja, jag har lite problem med min röst. Så jag ska prata försiktigt, men jag hoppas att ni hör ändå. Så, i den här videon ska vi prata om indirekt tal. Och det är någonting som jag har fått frågor om ganska många gånger. Indirekt tal, indirekta frågor. Så, vad är det? Ja, indirekt tal. Och det kan vara både vanliga meningar eller frågor. Men vad är indirekt tal? Ja, det bästa är att ge ett exempel. Så, vad? Vad är det? Första exemplet. Skolan är stängd imorgon. Det är direkt tal. Men indirekt tal. Rektorn säger att skolan är stängd imorgon. Och då förstår vi att indirekt betyder att det är inte jag som säger direkt, utan det är någon annan som säger. Eller det kan också vara någonting som jag tänker, någonting som jag tycker. Till exempel, jag tycker att vi ska gå på festen i helgen. Om det här hade varit direkt, då säger jag, vi ska gå på festen i helgen. Men jag tycker att vi ska gå på festen i helgen. Då är det indirekt. Och det är väldigt vanligt i svenskan. Och som vi kan se så använder vi att. Rektorn säger att. Jag tycker att. Och att för att, ja, det indirekta talet är en bisats. Så vi har en huvudsats och en bisats. Och när vi gör vanliga meningar som det här är, det är vanliga meningar. Indirekta meningar använder vi ofta med speciella verb. Till exempel säger eller berättar, tycker, svarar, meddelar. Det finns fler verb. Så, han säger att, han tycker att, hon svarade att. Och sen är det en bisats. Men, indirekta frågor. Ja, då kan vi tänka att vi gör indirekta frågor på två sätt. Och vi ska titta på den första här. Oftast använder vi några vanliga verb för att göra indirekt fråga. Jag undrar, jag vill veta eller jag skulle vilja veta. Väldigt vanligt i indirekta frågor. Så, jag undrar om skolan är stängd imorgon. Det är en indirekt fråga. Eller hon skulle vilja veta om testet är godkänt. Så, två indirekta frågor till skillnad mot en direkt fråga. Så, en direkt fråga blir då
är testet godkänt. Då är det direkt. Och då har vi frågetecken. Men här i en indirekt fråga, då är det punkt. Därför att det är egentligen ingen fråga. Den är indirekt. Och här använder vi om. Undrar om. Vill veta om. Och det gör vi. Om använder vi om frågan är verbet först. Alltså, vi tänker att den direkta frågan har verbet först. Är skolan stängd imorgon? Är testet godkänt? Ja, och det kan ju vara andra verb också, inte bara är. Sen, de andra indirekta frågorna. Ja, samma här, jag undrar, jag vill veta, också vanligt. Men vi använder frågeord. Alltså istället för om så kommer frågeord. Jag undrar när vi ska skriva test. Eller jag förstår inte varför han flyttade till Stockholm. Så. Vi har frågeord. Frågeord som bisatsinledare. Så här har vi ju att, vanliga meningar, om, och då är verbet först, och frågeord, när, varför. Ja, då är de bisatsinledare. Och ja, det är ju alltså den indirekta frågan, eller den direkta frågan är ju när ska vi skriva test? Och indirekt, jag undrar när vi ska skriva test. Sen kan vi ha frågor som är både direkt och indirekt. Till exempel, vet du var skolan ligger? Vet du? Det är en direkt fråga och var skolan ligger, den är indirekt. Så vi kan ha båda. Titta gärna. Och jag tackar för mig. Vi ses.